154 watt i starten, va? Ja, på tiden. Bullmanen här. Ja. Jag tog en donut i väntan på bullmannen. Är de nyvakna nu eller? Ja, det får du väl vara. Hörs jag någonsin? Hörs jag någonting eller? Ja, det har. Ja. Nu blir det andra bullar. Ja. Tror man skulle smitta in här utan att höra som är lite. Avslöja direkt. Hör du hur dåligt jag låter nu när jag pratar sånt här jävla bluetooth-headset? Ja, det var ju skitdåligt. Du låter ju... Låter för mig fina. Ja, det är i alla fall... Tur att slippa. I alla fall 10 B-åkare med. Ja, det är alltid positivt. Ja. De behöver ni inte bry om, men de förstör ju bara. Det är ju det som är tråkigt. Det är ju svårt att veta när man cyklar. Det finns sådana att sitta och kolla då. Men det behöver ni inte bry er om. Polacken Bartos till exempel ligger långt fram vid åkaren. Detta vore ju om de kunde ta en väg i första läget snabbt att man blir av med dem. Kunde du ha ett B där istället? I hörnan, i kanten på sitt namn kan de ha ett B. Ja, precis. Det borde ju de kunna känna av på något sätt. Jag ser klart, det är helt hoppat. Ja, det är jobbigt att jaga biåkare. Jag satte igång så sent så jag fick inte lov att anmäla mig. Men sen kom jag någon in i loppet. Ja, ja. 5 sekunder innan det startade. Pedde det sist. Jag
Tjena. Mycket hästgötarkläder. Fan vad coolt. Ja, ja, det ligger bra placerade också. Någon med basker som tar vind där framme. Ja, men jag brukar gå fram. Men jag vill fota lite. Tycker jag till. Och sen så... Ja. Det måste jag göra för 5 minuter. Ja, det ser bra ut. Jag har gittat på banan sen här klart. Pappa låg i framkant. Ja, jag tror du skulle fotografera omgivningen utan att åka. Ja. Jag tar lite selfies till läggs. Ja, visa barnbarnen sen. Ja. Ja, Martin, du nedsänker dig inte heller och cyklar. Jag har varit på filmskolan med barnen. Vi kom precis innanför dörren här. Ja. Jag kommer snart med ett riktigt headset. Jag ska bara packa upp lite handling och annat. Stora var. Fy fan, det är långt här. Ja. 32 kilometer. Fy fan. Jag är inte riktigt drömmen på den. Det får gå på länge. Det får gå på varv kanske. Ja, precis. Det är bra träning. Alltså. Ja. Du får lite race-träning, det behövs. Ja. Det har du fått på. Det är det som jag hade fått. Det är lite skillnad. Öppningen är ju den jag sackar på. Jag sitter och sover. Jag måste... vakna till på de här loppen. Mm. Ja, vi är i första klungan i alla fall. Sen är det inga bakom. Det är långt. En ganska stor klunga. Ja. Ja. Och det är ju skönt. ...55 stycken i första klungan. Ja. Det är bra drafta. Ligga med. Vila, vila, vila. Jag har lärt mig att man ska säga. Man måste hålla runt 240-250 watt här för att hänga med. I draften. Det är bra. Det är väl ingen mer än vår första val. Det är som att gå här och ta en som vill och sen lägga ner kanske. Det är en massa biåter som det var helt om det också. Nej, det är ingen biåter. Det är fem. Ja, jag tänkte att de drar väl i backen. Ja, nej, men jag håller att uppdatera dem. Ja. Jag ser någon biåkare som stick. Jag vet inte hur jag ska göra, om jag ska dra första valet och gå på en sprint eller... Nej, det spelar ingen roll. Du är väl så tung om du bara kommer över krönet i första gruppen. Kan du inte sprinta? Jag är inte tung. Nej, nu är jag tung. Jag väger bara 75. Ah. Spira. Så är det ju. Halvfabrika. Skapa lucka. Ja, just det. Det är ju ett alternativ i så fall. Rycka. Men det är ju lite svårt också. Det finns starka åkare som biter sig fast. Och... Ja, jag ser det.
riktigt snabb då. Ja, just det. Snyggt, Erik. En fransos och en polack med där framme som är B-åkare. De andra är C. Fransman som är B-åkare. Ja, nu kommer den andra gruppen igång här. Första gruppen är loss. En bra bit om det ligger i första kluggan. Där, det blir tajt här. Ja, det är snyggt, grabbar. Snyggt. Kom igen, tryck, tryck. Ja, det är bra. Ja. Starka grabbar. Det är som om det vore tisdag nästan. Ja. Västerlund, härligt Västerlund. Försikt. Josefsson. Johan och Erik. Bra Västerlund. Bra Erik. Ja. Lindberg också. Grymt. Hoppla av till nästa sprint. Oh, vila, vila, vila. B-åkaren kan väl få vara fram och dra. Tre B-åkare topp fyra är det taget. Sex stycken i frontklungan nu. Det estimerades ganska bra. Ja, den sprack i backen. Ja. En liten andra klunga på 12-15 kanske. 15. Vi passerar mål nu, så vi ligger bra mycket efter det. Så vi har det lugnt. Ja. Då start.
41. Ja, ni är 15 då i andra gruppen. Ungefär, det kommer en till 16. Där ligger ni bra. Ja, det känns bra. Grymt. Bra första grupp. Eller jobba, gubbar. Är de från B eller? 5 stycken i B i första klungan. Tänk de som drar nu. Det är 3, 4, 5 stycken. Par. Fransmannen som drar i B åker. Corleone 64 är B. Konrad B. Även fransmannen Ramos 41-90 B. Två fram. Nej. Ram. Men vem är för överhuvudtaget? Jag väntar. B8955 irländare också är B-åkare. Askins från Cryogen är också B-åkare. Ah, ja. Varför? Men de dänger ni.
dansken Holt är också B-åkare. Ja, det är det knall här med gänget där. Ja. Känns det. Nio stycken totalt. Det är det att man vill ju inte jag om de är onöda på en sprint. Ja, nej. Det blir lite utmaning. Jo, när man bränner lite för mycket krut i onöda. Ja, ja. Det är väl inte sprinten egentligen, det är väl upp för som det är jobbigt. När de sätter upp. Ja, när de gasar på upp. Ja, nu samlar du ihop sig igen. Bra. Starkt jobbat. Heja, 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 heja. Bra Greger. Bra Erik. Här har ni. En B-åkare som kommer så det är lugnt. Ja, det är bra. Ja, det var Konrad där som tog det. Han B-åkare. Så. Ja, det är snyggt. Snyggt kört. Stefan Musik. 2-3 alltså. Gud Greger. Fan vad bra. Oh fuck. Det var jobbigt. Vila, vila, vila som man säger nu. Vilar du Magnus? Ja, jag vilar. Jag har puls på 52. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, jag har samma. Jag är lika uppjagade båda två. Svårt att få gamla gubbar. Jag kollar på McDonald. Han höjde knappt vatten när det kom en sprint. Det räcker, Greger. Nu är med där nu. Nu sitter med i bakkanten där. Det är lugnt. Erik med också. Det är väl ingen som vill dra nu fram till mållinjen. Kommer ju gå jättelugnt här så att...
Och Johan och Johan är med, det är bra. Det blir nice. Nu tappar en B-åkare här, för nu är det tre ifrån. Det är illa grejer. Låt de andra dra där fram, men du behöver ja. Inte, du behöver inte gå längre fram. Han fotograferar. Han fotograferar, okej. Ja, det är okej. Jag bara glider med på 200 watt här nu. Låt de andra jobba i sitt ställe. Stod en SZ, det var ju jag. Går ju superlugnt nu, 2,5 watt. Återhämtning, drick. Vi är 4 SZ med här framme, ser det ut som. 4 SZ och resten B-åkare. Ja, precis. Ja, men, Stefan Bersicken är väl i alla fall C. Ja, och Reineke, va? Försick och Reineke brukar vi tampas med på tisdagar. Ja. McDonald, har ni kastat av? Nej, då, han är med. Han är med i klungan också någonstans. Försökte titta lite efter honom. Ja, där är han. Givetvis. Kanske den som har gått med på lägst vattenkilo. 120 puls. Ja, det är lite synd om man har ju faktiskt rökt hela livet och har det lite jobbigt. Ja, jo, vet. Ja. Så varför gå upp i B då? Det finns ju ingen anledning. Jag tror han hade nageltrång också faktiskt. Ja, det måste vara. Jäklar. Hasse, du håller koll på den bakre delen där, eller? Jag? Ja, eller vad är du? Ja, det är det som ligger i andra klungan här. Ja, jag ser den klungan. Vi är nästan i fatt första klungan, vi är precis inom backen. Jaha. Ja, vi går och missar dem med 5 meter där uppe. Och fruktansvärt ja, ser... är framme. Ja, men nu har ni dragit iväg rätt långt. Nu är det långt igen. 25 plus 16, 45 sekunder ungefär är nu framför nu. Nästan kapp inne på torget i Innsbruck där och innan backen. Andra gruppen var så nära första gruppen. Ja. Men, här har vi ju Rydberg och... Den sprack av för tidigt tyvärr i andra gruppen så att det var två som gick loss och då orkade inte några bakom och då var det lucka och så... Ja. Vi skulle ha gått ihop hela vägen i kapp. Klassiken. Det var några livsfarligt. Som var lite ivriga där. Livsfarligt att sitta bakom. De anslöt om två i alla fall, så det var ju bra för dem. Men vi kör lugnt där bak. Det är Hans Wolf och Hovmöller och jag. Bjärgård. Bjärgård. C. Olsson. Nej. Christian Olsson från KCK. Exakt. Örnelid. Och Kärp. Örnelid träffade jag på Vätternrundan. Snackade med lite då när jag fick gå ner och fixa min växelvajer. Träffade jag andra ner. Jaha. Ja, B-åkare tycker de har sett upp tempo ändå. Konstigt. Nej. Hittar igen den? Hittar jag inte igen i... på Swiss Power. Det vet jag inte vad det är. Kickar de on the fly, alla B-åkare? Ja, det hade varit bra om det hade gått. McDonald har 120 i puls. Ja, jag sa det. Plocka bort dem. Myser runt på 120. Cool, det enda man kan göra är att flagga dem, tänkte jag säga, men jag vet inte om det hjälper. Man måste ha en 8-10 stycken som flaggar. Jag tänkte som race-organisatör så borde man ha någon sån här admin. Ja, det hade varit bra.
grej liksom så här, med lite andra kameravinklar och flygande kamera skulle vara kul om man kunde köra själv. Mm. Och sen kicka på som man ser det. Det är konstiga grejer och bioåka. Fel klass. Åh fy fan, nu åker jag inte mer. Åh, bra träning där. Det är halvvägs nu, va? Ja, lite mer. Men det... 36 totalt har jag för mig. Ja, det här var långt. Jag måste försöka träna tävlingar sen. Jag kommer in i det. Längs. Konrad, var han biåkare eller? Konrad och Citroën. Det är klart, det går fort i första gruppen om massa biåkare ligger och drar liksom. Det går ju satans fort. Ja, ja. Det sabbar jag också på de bakom som vi försöker. Ja, vi har ju typ här, vi var jättestarka C-åkare i andra gruppen. Vi kommer ju aldrig komma i fatt. Konrad Häskens Ramos. P8955. Ligger det någon B-åkare i sista gruppen? Eller i andra gruppen? Ja, jag tror det var några som föll bak till andra gruppen. De är fyra stycken B-åkare där, tror jag. I andra i gruppen? Börjar väl med Dorsey nu, tror jag. Då är det en dansk Holt. Ja, B-åkare. Holt Dorsey. Sveitsan då? Sveitsan LZ någonting. Också B-åkare och en fransman. Orleon. Är också biåkare. Okej. Det är bara vi svenskar här i andra gruppen som är C-åkare. Ja, jag är rätt ill. Ja, för alla andra danskar nere. Smith först då. Engelsman. Mm. Ja, det är en C-åkare. Ja, för fan. Då tar vi rygg på honom. Ja. Va? Ja, det är du. Jag tar rygg på Schweizan där. Han är ju B-åkare. Dorothy och Schweizan drar. Nu drar Olsson. Vad helvete, vad B-åkare. Ja, vad tråkigt. Men bra träning, men ja. Ska man försöka prestera så är det ju lönlöst. Kom här nu, häng i. Jag bara fortsätter vila. Här går ju än så länge. Åker med i klungan. Vi startar till första gruppen igen. Ja. 50 kör vi konstant. 30 sekunder bakom nu. Ja, det är bra jobbat. 37 i första. Ja. Det är en liten grupp, men det är tre grupper. Ja, det är en emellan där, precis. Det är en liten grupp åt en och gubbar. Den är vi snart i kapp. Ska dra kapp. Ja, de har slagit av. Det är en gubbe. En irländare eller någonting. Nej, det är det. Det är för flagga med röd rake. McDonald 103. 32 i puls nu. Han gillar att trampa tungt. Sänka farten. Sänka farten så han börjar ha det lite tungt nu. Det är jobbigt för honom. McDonald, han är ju ganska stark, va? Han är B-åkare utan han, problem. Han sitter och spasar bara till... Han tar inga sprinter heller. Hade vi inte någon McDonald i våran vidare Swift Racing League-grupp? Jo. Kan inte vara. Kom igen nu, Erik. Det är fler McDonalds. Så du inte... Det kan du vara lugn för. Ja, det är bra. Det är bra. Det är lätt. Lätt hänt där man trillar bak ett par meter till. Sen har man ingen bra after. Sen sitter man löst. Sen de där biåkarna nu då. Bandini och... Reinicke på 6 watt på 7 kilo. 7 watt per kilo, jösses.
N2509 singlar Holtkampade B-åkare allihop dem eller? Ja, N2509 är ju en B-åkare också. Han är B-åkare, ja precis. Holtkamp är inte B, men han är lätt. Ja. Han var också först upp förra varvet. Ja. Ja, det är grymt. Han kommer ingenstans där, ni kommer ju åka med. Två B-åkare som sticker och en ser att de hakar på sig på en ju. Ja, jo i och för sig. Men det är ju stor grupp bakom sig. Ja, tryck på lite upp för lilla knycken här så är ni snabbt i fatt om. Och supertugg. Vila. Även om den är kort så är den skön. Några sekunder. Jävla skitback. Här kan man väl börja trappa igen. En på B-åkare. Nu kommer singlar fram här. Det är de B-åkare som går i sig. 28 sekunder. Nej, det var eller så spanar krutet till nästa varv. Man är ingen som cyklar ju. Nej, 200 meter härifrån. Eller 150 kanske till och med. Ingen som går. Väsing kommer garanterat nu och Fitzelberg. Nu går de. B-åkare från 2509 som är längst fram. Och sen har vi Väsing. Greger och Fitzelberg kommer efter också. Kommer där igen. Nu kommer han. Ja, det är bra. Bara vila nu. Rulla på 150 watt eller något. Berg. Är det någon annan än jag som ligger i andra gruppen som är på Discord? Nej. Nej, det är bara jag. Helvete. Ja. Släpper iväg irländarna när B-åkare. Precis. Bara vila där framme nu. De kommer bakifrån här nu. Sakramussa vet jag inte vad han är. Han är inte med på... Nej, han var inte med på sist, bara så här. Så då kan du också räkna som B-åkare. Konrad B-åkare... Och med första gruppen nu. Alla får poäng med andra ord på sprinten. Hur ni sakta ni än kör. Inga power-ups på MIDWEEK. Nej. Ingen sån lyx. Bra. Ja, det är bra kört. Tack Martin. Ja, det är så jävla bra kört av er. Sämst. Helvete. Fuck, jävligt bra kört. Ja. Vad var det nu? Fan, kan ni låta så oberörda? Det är klart, ni kanske bara ligger med i första grupp. De bara ligger med på 4 watt. Dra det andra grupp också. Där går han vägen. 250-270. Han kommer nog ingenstans, Greger. Du behöver inte jaga han så mycket. Bara sitt med bakom de här. Du sitter med. Tysken försöker jaga kappen B-åker. Ja. Bara liksom glider med bakom dem så är det liksom lugnt. Bara inte blir lucka bakåt sen så. Utan ni håller tätt så kommer det lugna ner sig. Vi kör. Det nu betyder. Se McDonald. Fick du pulsen något där eller? Nej, 136. Samma som han hade innan backen. Han är en riktig mysfarbror. McDonalds. Ja. Chris Holm McDonald. Nu jobbar han ner pulsen. Precis, 130.
Hör du det, Greger? 130 ska du ha, inte 150. 160. Ja, det är bra. Så lär det väl ha lite olika maxpuls också då, i och för sig. Ja, precis. Jag har ju rakt ner läget på blåvalarna, så det är lite högare i blodomloppet. Ja, du är stark som en ko, Greger, alltså. Ja, tack. Ja, du, man. Jag tyckte vi pratade om valar nyss. Vi pratade om ko. Stark som en blåval. Ja, stark som en myra, kanske jag ska säga. För de är ju rätt stark. Ja, det är. Fattar inte. Vad har hänt? En sommar kom emellan. För mycket myscykling. Ja. Jag får bara köra D-minus. Fan. Ja, det är för mycket myscykling. Det är för mycket ute. Naja. Förkylningar och skit. Ja, det ser jättebra ut. Låt de där B-åkarna ligga fram och vara så. Ja. Kan ni ju bara liksom sitta med i klungen. Två Kirchmeier och vad har vi mer för några? Det är Kirchmeier nästan som är de enda. Och... Kalla vi får göra. Jag var med och sett att han chefen där, Stefan. Kirchmeier? Nej, nej. Han är bara med och kör med La Bomba. Ja, det är därför han är med på Discord. Jag såg han där och tänkte, what? Ja. Han brukar köra med La Bomba ibland. Och då ligger han först på 7 watt hela tiden. De andra bara försöker åka med. Ja, helt sanslös. Det är ju så vi kör och vinner i spurtpris. Om jag bara har 200 meter. Ja. Nu är vi på väg i kapp andra gruppen. Det är bara första gruppen, då tar vi er på sista varvet. Ja, vi kör fast under backen sen. Ja. Fy fan, här går undan. En minut fram. Ja, vi tar dem på sista varvet när det är målgången där precis in. Så på tv, sista 200 meter kommer. Precis. Ja, Rydberg är väl S-äta, va? Ja. Det var att han inte har tagit sig med S-äta. Jo då, nej det har han inte, precis. Han kör S-1R-kläder. Ja, Christian trillat av och Håvmölle med. Stefan har ju fin grupp att åka med det. Där är ni flera stycken. Jag kommenderar till bastu här så ni får ni klara er själva. Kör hårt. Bastubad kommenderat. Ja. Herr kommandant har kommenderat. Ja, fru kommandant. Ja. Oj, bastufru. Ja, precis. Och därmed basta. Ja. Kämpa på, säger vi också då. Ja, kör hårt. Nej. Kör hårt i bastun, eller jag menar... Ja, exakt. Jag tror jag hade hunnit lägga på där. Ha det bra. Ja. Hej, hej. Han var snabb att lägga på när han hade bråttom. Ja. Är det en C-tysk som vill sticka? Det försöker. Att jag viftar med handduken. Nej, vilken. Nej, Holtkamp. Holtkamp, ja. Är sugen på att köra hårt. Precis. Så det är tre som har släppt första gruppen. Han ligger på snitt 3,4 just nu, Holtkamp. Så det är väl en risk att han kliver över om man vill fortsätta så. Men han är T-åkare. Kan kolla han. Sparka han. Sparka alla som ligger för mig. Men sen är det bara biåkare och sådana som inte är med på. Ja, han har bara 3,05 så han kan nog... Fast han hade 3,50 på förra racet han körde. Det är det bästa. Så att, som sagt, han är ju B om man... Han har kört ett crit-race här på 4,4 och 4,7 watt i snitt. Det känns ju lite sådär. Mycket UPG har han haft. Den här sån där typ som inte uppgraderar sig fast han är... Citroën kör på 10 år. Jag är bara åka med klungan den.
Den här Haskins då, hur han har han? Han är B-åkare. Han är B-åkare. Där har vi Nolan Haskins. Bartos Konrad. 25.09.01 cycling. Hur är det den gruppen som ligger bakom oss? Det är några som är på väg kapp eller några som har släppt? De har släppt. Ja. Vi är på väg kapp dem i andra gruppen. Det är tre stycken som har släppt från första gruppen. Ja. Två har släppt rejält. Ja. En släpar lite så jag som kan inte bestämma sig riktigt. Några som är sugna på att gå i fatt nu utan inte missa och hänga på här ju. Kirchmeier, Fitzelberg och... Jag har inte den punchen. Nu är ni snart i fatt om han är ut för spark. Ja. Ja. Jag bara gör mitt yttersta för att hänga upp på backen. Ja, den har jag kört hårt tre gånger nu, så nu får jag ta det på veckan. Jag tänkte att jag skulle glida med bara. Det är ingen mening att dra ifrån där uppe, för man får bli kappkörd innan sprinten precis. Ja, bara man är med är över så. Ja, men det är meningslöst att dra på i backen igen, fast det är bra träning. Ja. Men nu skiter jag. Ja, testa. Sista gången nu. Ja. Är det bara här där ut? Rydberg kör någon Ineos träningskit. Ineos träningskit kör han. Alltså han är sån också. Får vi klaga på han? Ja. Jag vet inte om vad det är med sig. Det kanske han... Nej, han kanske inte är det. Får kolla. Kanske en annan Rydberg. Biff Rydberg. G von Hauswolf. Det är lite lätt ut för här kan man ta fart. Ja, jag tar fart. Det är lite lätt upp för här en stund. Och det är bara ta fart och glida med. Drafta upp. Drafta. Vila. Upp för backen. Nu är McDonald med. Nu är det konstigt. Nu är han lite sugen på att åka med här. Oj, 146. Nu har han nästan maxpuls. 150. Jösses. Nu vill han gärna köra lite här. Kom igen nu Johan, bit i. Lite nu. Johan. Johan har varit han som vinner till femt. Lindberg. Jag har läst. Han är grymt stark. Erik Greger, bra. 10 sekunder nu Westlund. Bit i så du kommer fatt ryggarna där. Omfamna smärtan. Jajamän. Hugg i. Fortsätt. Lite till. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Fortsätt trycka lite. Några sekunder. Så ja. Nu. Oh. Vila. Oj, okej då. Fy fan! Bra jobbat. Du kommer åka i fatt om där framför. Hoppas jag. De rycker ju ifrån lite, men... Ingen som kör jättevåldsamt här i den här lilla backen, så hoppas ni kan trycka i fatt här. Det är McDonald's som är lite sugen nu. Han går väl inte redan härifrån, hoppas jag. Det vore väl lite okaraktäristiskt honom. Ja, precis. Det är de sista 200 då. Kapoltkamp igen där. Så suger på att dra. Se om ni åker trycker fatt nu så ni hänger med genom sprinten. Ni behöver inte sprinta nu, men bara ni kommer upp i klungan. Ni har 10 meter kvar, väl 15.
Fortsätt hålla tryck. Ja, Johan. Bra, riktigt bra. Ingen som kör jättefort ännu. Snyggt. Fortsätt gasa igenom så jag fortsätter. Ingen sprint. Ah. Håll i, håll i. Klar. Jag har 60 puls på McDonald's nu. Jag har jobbat upp det lite. Så högt har jag aldrig sett han knappt. Nu är det bara ta McDonald's djur. Eller Reineke kan man väl också ta. Precis. Först fick ju 9 sekunder efter. Det var ingen sprint, prata varvet. Jo, det är sprintpoäng på alla varv. Var det? Var det tre gånger sprint då? Nej, det är 4. Men det, ni var ju 2 SZ längst fram så att ni fick ju... Förlåt, Inge. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Jag tror inte jag förlorade så mycket på det. Jag kanske vann på det. Ja. Kraftig kvar. Precis. Kanske har vi bättre. Kanske har lite ben till slutsputten nu istället. Precis. Det jag förlorade eventuellt en poäng. Ja. Det är mer på det kanske. McDonald sitter längst bak i gruppen och bara väntar. Ja. 153 i puls. Nu har det gått ner lite på honom. Men Johan sitter bredvid. Han hakar väl på hjulet där. 1500 watt. Eller vad är det han drar? Jag följer han här. Ska bli kul att se vad mycket watt han trycker. Mm. Ja, det är bra. Många fina sprintare i den här gruppen. Ja. Vad har ni nu? 500? 700. Är det några som börjar bli lite sugna på att gå framåt? Men... Häng på McDonald's nu. Skruvar han upp tempot lite. 3,5 är han på nu. 0. Ja. Kör! Go, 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 go! Nu kommer han. 7,4. 8 watt håller han nu. 100. Du trampar på här. 830. Det är bra. Kom igen. Ja, 900 watt. Kom igen, kom igen, kom igen. Johan. Bit i, bit i. Han håller på 800 watt idag. Kom igen, Erik. Nej, det kommer han ta han. Kom igen, Erik. Ja, det är snyggt, Erik. Bra. Han har bara 700 watt. Snyggt. Wow. Han var 4 eller något. 5. Tog den jävla hamburgaren. Fan vad gött. Ja, det är grymt. Bra kör. Ja, snyggt. Ja, snyggt. Jävla bra. Tack. Grymt. Ja, det här gjorde ni bra. Oh. Riktigt snyggt. Så om man får en bra på axel om man gissar eller själv för att man kom 5. Ja. Du ligger bra till om inte annat. Nu är det din tur, Hans. När börjar de spurta? 500 eller 300? Ja, de skriver upp 500-400. Sen från 200 och framåt kan man säga var det riktigt tryck. Sprinta från 600. Och komma ikapp det jävla gänget. Ja. Oh. Men Hans åker väl en grupp så han kan väl förhoppningsvis hänga på det. Hur många B hade vi bland de 10? Ja, det var nog 5 B-åkare säkert. Han har 5. Så det är det. Ja. Nu är det dags att börja trampa här nu. Ja. Kom igen, Hans. Bra, jobba. 300. Kom igen nu, tryck igen mig på maten här. Kom igen. Bra jobbat, jobba. Köp. Kom igen. Ja, snyggt. Håll i där. Då håller du Rydberg bakom. Ja, ah, där tar du. Snyggt. Lätt. Ja, ah, bra sportsen. Ja, ah, grymt jobbat, gubbar. Det är riktigt, riktigt bra. Jävlar, vad
6 Swift Power då. Ja, fy fan vad stark han är. Ja, jag gjorde det bra. Shit. Det är jobbigt. Ja, det är jävla bra kört av er allihopa. Ja, det är bra. Ja. Hur fan. Ja, det ska. Som det går, ja, precis. Ja, bra så jävligt. Jaha. Och dagens rot går till Johan som höll donken bakom sig. Ja, det är ju extra poäng. 50 poäng till den som slår McDonald. Ja. Den är bra. Ja. Det ser ju bra ut på Swift Power om det stämmer. Ja. Jajamän. Erik 125. Primes. Greger 123. Eskalund 122. McDonald 112. Sjätte plats för McDonald's. Fast det stämmer. Jo, det stämmer. Och Erik bara går in och dominerar han idag. Eller så, det är ju gott att vila från Swiss Racing League. Ja, men det är bra att det spöar Reinecke där. Det var ju bara tre. Ja, vad gött. Bra, Greger. Ja, mycket bra då, Jaffa. Fan. Skitbra ihop. Så grymt. Bra, Johan. Ja, nu ska jag sätta mig och gå igenom låga. Det brukar vara 50 pass och kicka där, tänker jag säga. Det är 3 poäng mellan första och fjärde plats. Det är tajt. Ja, det är tajt. Ja, fan, det är grymt kört. Ja. Riktigt bra fördelat med sprintarna där mellan er. Ja. Delat broderligt på poängen. Ja, lite dåligt att vi inte kunde gå hand i hand i målbanan. Ja. Ja, det sticker i ögonen att en kom in emellan mig, eller två emellan mig och Johan. Ja. Men, kan ni inte lägga upp poängen direkt utan att visa i vilken ordning vi kommer i mål? Det ska höra Daniels. Ja. Ja, ja, det var... Ja, bra. Han är tuff på McDonald. Det gäller att hitta av precis på rätt ställe och spurta. Så. Ja. Ja, han fick ta 3 meter där i början. Det räckte. Ja, det är tufft. Ja, hur grymt som är. Och då håller det inte att fisa på sprintarna om man, ska, liksom, om man inte går in först. Nej. Så är det ju. Mm. Oj, oj, oj. Ja, jävligt bra kört. Jag blev efter 2 gånger i den här leg-snappen. Ja, det tog ju att vara i fattar sen.